Länge vidare ut här nu till Ofosu Aje. Och här, ny chans. Och då sitter den i mål, Joel Allansson! Sarat Karim skjuter. Och det är reducerat. Tingen i mitten här är det Boatje som hittar Allansson. Och så... ny chans för Boatje som spelar Allansson! Vända här och här kommer nu Johansson, Alexander Johansson. Mot Nilsson, Johansson och Nilsson är på den, men bollen går i mål! Snabbt. Titta på den mottagningen. Alexander Johansson. Alexander Johansson i mål! Hörnan nu, utåtskruvad. Ja, vad härlig den är! Och där kommer också Halmstads 2-1 mål. En tidig ut snart. Så kommer det bli mål när som helst. Och Fosa ges inlägg. Sadat Karim! Där är det mål i alla fall. Kommer mot främre den också. Ahlstrand. Passa vidare mot Allansson! Ja, nu är det match igen! Tott Wikström. Karlström finns där. Boman likaså! Den skarvas i mål! Mikael Boman! Hopp! Alexander Johansson bjuds på ett jätteläge och rullar in 1-0 Halmstad. Svedberg, Karim, ställs mot Arvid Eriksson. Inlägg från Ofosu Aje, och här kommer läget. Så 2-0, det är Alexander Johansson igen. Och nu bjuds de på ett tilläge. Sadat Karim och Allansson. Och 3-0 Halmstad. Och boll för Alexander Johansson för sitt hattrick. Jagas av Krona. Alexander Johansson tar sig runt, tar sig förbi och avslutar i mål. 4-0 Halmstad. Hattrick Alexander Johansson. Så tommer framträdande för säsongen. Dahlström. Boman. Ja, titta. Boman 5-0 Halmstad. Han håller kvar Dalkurd i ledningen igen. John Viscosi, jag kommer nu nästa boll in. Och här är det Johansson som gör mål. Boman, stark i såna här lägen. Och vilket mål han gör. Mikael. Där är Dalkurd. 2 minuter kvar. Här är Boman. Snor till sig den. Har 3 stycken Dalkurd-spelare emot sig. Och då hittar han Tott Wikström. Som någon kan sätta. Så har vi 1-0 för... långa frisparken och då har vi självmål! Och det är 2-0 för han... Boman. Som hittar fram till William Dahlström som kan punktera den här matchen. William Dahlström! Och vi har 3-0 för Halmstad! Istensen för egentligen något av målen, det är... och där har vi 4-0 också. Andreas Johansson. Som får stå helt... Karim. Här kommer Ofosu Aje. Får fram bollen till Alexander Johansson och chippen i mål! 1-0! Halmstad! Dahlstrand för Halmstad. Som får in den här mot Boman. Och den går ju nästan rätt mot Boman. Och Fosse... Aje i mål! Halmstad gör 2-1! I det läge. Här kommer Svedberg i mål! Jonathan Svedberg! Josef Baffo, 88:e minuten och Halmstad i ledningen igen!
Det är svårt att se i alla fall att den studsar stolpe Brattberg och ut. Nästa boll in och den sitter! Sadat Karim! Boman skarvar vidare mot Johansson. Johansson som lyfter bollen i mål! Kommer då den hörnan, den sjunde för Halmstad. Och farligt framför mål och där gör han mål igen. Josef Bob. Finns det utrymme här nu för mer? Här kommer Ahlstrand. Erik Ahlstrand passar in i mitten och det är stolpe in av Alexander. Soye förlänger. Farligt gör en löpning. Bollen kommer också. Finns det jätteyta för att få Soye. Ska han gå på eget avslut? Gör så i mål! Ettnoll Halmstad. Bollen på djupet för Karim och sen så är det Allansson och då är det 2-0 Halmstad BK. Poäng. Samtidigt då som ja, det där är ju ett slarvigt hemspel och det är mål av Alexander Johansson. Och Blomberg ligger kvar, spelet går vidare. Svedberg avslutar i stolpen i mål! Det är det som står på schemat för deras del när det kommer. Där kommer ett jätteläge och det är mål! Boman nickar in den! Och då får inte Västerås hålla med även Malcolm Nilsson Säfqvist uppe. När han jagar en kvittering. Den går mot Malcolm Nilsson Säfqvist! Han hänger ytan och det är 2-2! Svedberg som kan få in den här nu till Dahlström. Och bollen är fortsatt fri här i Kron. Och där är bollen i mål! Samuel! Bra sätt, Lundevall. Ja, finns det plats för Johansson? Kommer Alexander Johansson? Och då är det 2-0. Och HBK säk. Här då, Josef Baffo för Halmstad. Ja då, han gör mål igen på straff. Och då är det 1-0 för gästerna. Här framåt Sadat Karim. Kron är utmärkt läge, får ju inte bollen när han ska ha den. Samuel Kron, och det är bra spelat. Och här kommer läget för Dahlström. Och det är Halmstad som har 2-1. Nej, det öppnar upp för Kron och Halmstad som gör 3-1. Halmstad gör 3-1 och det är inhopparen Mikael Boman. Här kommer det mera. Alexander Johansson får det här läget för Halmstad definitivt stänga matchen. Alexander Johansson och det är 4-1 för HBK. Kort ansats. Baffo sätter den säkert. Och det är 1-1. Här då. Kommer Dahlström. Kan han hitta in mot Sadat Karim som är nära. Och där sitter 2-1. Sadat Karim. När HV. Ja, den är bra slagen den. Och där sitter kvitteringen. Och det är Andreas Johansson som ett. Ahlstrand, Boacce kommer farande med farten uppe, Boacce. Här är det Kron igen och då är det 2-1 för Halmstad. Samuel Kron. Det är på bortaplan, det är redan på fredag. Sen Örebro i södra. Kommer då den nionde hörnan och då är det 3-1. Och det är Sadat Karim som ökar. Ja, den bollen når fram till Dahlström. Då är det William Dahlström. Vad kan han hitta på? Släppet till Erik Ahlstrand som avslutar i mål. Det är 1-0 Halmstad med 11 minuter på klockan. Undan till slut av Atta Kadiri. Men nu åker vi igen. Nu kommer bollen in igen. Och här kommer målet den här gången. Och då är det Josef Baffo som slår till för andra. In. Och tar andra bollen vägen. Andros Kron. Trång för Kron som ändå kommer loss. Kron avslutar i mål! Vi har 1-0 Halmstad med 32 minuter på klockan.
oktober 2020. Får chansen med den här straffen att slå till igen och sätter den mitt i mål. Det är 2-0 Halmstad. Med 3,5 minuter kvar. Får precis träff, men får snabbt backa tillbaka, för nu kommer Halmstad. För det här skottet som går stolpe in. Halmstad leder på Studenternas. Nu idag kanske. Bollen hittar ut till Samuel Kron. Och det är ett bra inlägg mot Boman! Mikael Boman! Bra boll ut till Johansson. Avslutet i mål! Där är reducerat. Alexander... Det är Sadat Karim. Trycker in bollen. Var hamnar den här någonstans? Den hamnar hos Boman! Här möjlighet för Halmstad, för Samuel Kron och Boman som avslutar på bortre, och där är kvitteringen ju. Alexander Johansson 1-1 i matchminut 84 och flaggan är väl nere. Ballsfot. Først med denne Skare. Så er det Karimi. Og så er det Jogumeie, midtstopperen. Alexander Berg. Offside på den situasjonen, får ikke det heller. Kan utfordre. Nesberg. Og så er det Jogumeie. 2-1 til Halmstad. Gjør alt på egenhånd der. Stage styrer markeringerne innenforn FC København-kassen. Det bliver skudt på mål, og der er mål udlignet her fra Halmstads side.